William, det var en begivenhedsrig dag i dag. Der er sket rigtig mange ting, men hvordan husker du din debut i dag? Det var fantastiskt att göra debut för AGF. Väldigt, väldigt stolt är jag nu då, direkt efter matchen, att jag gjort debut. Men det är klart att det är jobbigt att förlora. Det är jättetungt att stå här och torska med 0-1. Men jag är väldigt stolt över min debut, men samtidigt är jag ledsen och arg över att vi förlorar. Hvordan var det att få din debut foran 10.000 människor här på CS Park? Det var fantastiskt att komma ut här framför fansen. Det är någonting som jag har längtat efter och tänkt hur det ska vara i huvudet. Och sen när man kommer ut här så är det rysningar. Man vill bara, man bara njuter. Vi kommer inte utanom det här straffspark. Hvordan såg du hela den situationen där? Det är en djuplig boll som jag försöker komma ut på och vara först på. Men han hinner före och får en tå på den, så tar jag honom. Det är surt, men så är fotboll. Det gäller att lära sig av det och ta nästa situation istället. Men det är jobbigt såklart att orsaka straff. Det är inte annat än gott och väl 2 veckor sedan du kom in på hållet. Hvordan har drängene tagit emot dig? Alla killar tog hand om mig bra. De gratulerade mig för min debut och så, men det är klart att alla tycker att det är jobbigt att vi förlorar. Det är såklart att det är tufft att åka på en förlust hemma.